Rakika.se. Vi står med Guts från Lemon Dogs, eller Fnatic, som nyss vann mot SK. Rätta Guts, hur känns det att ha vunnit av SK? Det känns underbart. Vi kom hit som ett gäng polare nästan. Och vinner hela turneringen av SK som är rankade nummer andra i världen då. Så det känns helt underbart. Du har ju vunnit med Fnatic mot dem två gånger tidigare, eller för i finaler. Kändes det annorlunda att göra det med Lemon Dogs? Väldigt annorlunda. Nu gick man inte in med några förhoppningar. Liksom, det var bara att köra och hoppas på det bästa. Men Fnatic har man en liksom... Då går man in med inställningen att det här ska vi vinna. Liksom. Nu var det mer en rolig grej så här. Och det kändes som att vi försökte på bästa och det gick en. Många kommenterade att det var du och Get Right som gjorde att Lemon Dogs vann. Utan er skulle Lemon Dogs inte ha vunnit. Är det sant? Nej, det kan jag inte riktigt svara på. Alltså, Lemon Dogs med oss blir ju helt annorlunda än Lemon Dogs med Fyrt och Nico. Liksom, med Fyrt och Nico så har vi ändå ett uppstegsspel. Och med oss så var de lite mer ram. Liksom, och det gick hem den här gången. Liksom, men med Nico och Fyrt, det hade säkert kanske gått lika bra. Det är ingenting jag kan svara på. Tack, några sista ord. Jag vill tacka våra sponsorer, MSI och SteelSeries och Best Poker. Tack.